Vad är det för något? Jag vet inte. Men alltså, den är så vacker. Samtidigt så obehaglig. Ja, jävligt otäck. Men alltså, jag kan inte sluta titta. Tror du den är farligt? Nej. Eller? Vad tänkte du? Varför ser du så? Minns du de där anthrax-attackerna? USA, tidigt 2000? Ja, då minns jag. Du var väl inte ens född då? Nej, men jag har väl haft en jävla internetuppkoppling. Vänta nu. Du tänker väl inte att det är anthrax i den där? Kan vara fan som helst. Vadå? Ja, men det är ju ett prov. Vad? Ja, det är ju ett test. Alltså, de testar ju oss. Ett test? Ja. Nej, men lyssna. Vem var det som ville att vi skulle komma ner hit på mötet? Elsa. Ja, våran chef. Mm. Och vilka två är bäst lämpad att ta över jobbet när hon slutar? Jag, såklart. Ja, och jag. Och vilken är den bästa egenskapen man ska ha när man är chef? Styra ett arbetslag. Nej, eller jo, men jag tänkte mer på disciplin. Fast finns en till grej som du ska ha som en bra chef. Vadå? Du ska vara handlingskraftig. Skapna upp. Nej, är du galen? Nej. Vet du vad? Nej. Om det är någon som är handlingskraftig av oss två så är det ju ändå jag. Om du på riktigt tror att du skulle göra en bättre chef än mig så är du ju förvirrad. Ja, men du har ändå tänkt sluta här. Du går ju runt och säger det. Men vet du vad? Chefsjobbet är mitt och ingen annans. För 3 timmar sedan, här på Jocks import i Kalix, blev det bekräftat alltså 2 fall av det otroligt sällsynta giftet anthrax. Det är alltså 2 anställda, de lever men är satta i karantän. Och hur länge, det vet vi inte. Men vi har fått sms-kontakt med dem och de är, citat, både disciplinerade och handlingskraftiga. Ja, vad nu det har med saken att göra, det vet jag inte. Över till dig, Sture.